Jag heter Gunnel Westergren och jobbar som syn- och hörselinstruktör i regionen. I det här avsnittet ska vi prata om hörsel. Många hör dåligt och det kommer ju ofta lite smygande med åldern att det blir sämre. Och ofta är det omgivningen som påpekar att man hör dåligt. Och det där kan ju vara lite irriterande. För själv kanske man upplever att det är andra som pratar lite för fort eller lite för otydligt. Man vill ibland inte riktigt kännas vid att man hör dåligt. Och det tror jag ibland har att göra med att det blir lite missförstånd när man inte riktigt uppfattar rätt. Det som man oftast har svårt att uppfatta det är konsonanterna. Man kan höra fel på klockan 9 och klockan 10, så att man kanske kommer på fel tid. Man tror att man har hört rätt. Det som vi brukar ge som tips då, det är att man kan alltid upprepa det som man har hört. För då kan den som har sagt, jo men det var klockan 9, det stämmer, och då vet man att det är rätt. Men ofta kommer man ju själv till en gräns där man känner att nej, jag behöver nog kontrollera det här med min hörsel. Jag behöver ta reda på vad det beror på. Och då kontaktar man sin vårdcentral. Och det är för att dels behöver man ha en kontroll att öronen är vaxfria, att det ser bra ut i öronen. Och så gör man på vårdcentralen en enklare hörseltest. Om det inte är några frågetecken där så skickar den läkaren en remiss till hörselvården. När man sedan kommer till hörselvården så gör man fler hörselmätningar och man har en diskussion med audionomen om hur rehabiliteringens steg ska gå. Det är ganska många besök som man behöver göra för att få sin hörapparat. Dels är det att man gör hörselmätningar. Man bestämmer tillsammans med sin audionom vilken typ av hörapparat som är lämpligast till den hörselnedsättning man har och även till hur vardagen fungerar för övrigt. Och sen provar man ut sin hörapparat och man har uppföljande besök. Hörapparat är ju ett hjälpmedel som aldrig kan ersätta det naturliga hörandet. Och många gånger tycker man att man vill ju ha en hörapparat som förstärker tal, men man vill inte att hörapparaten ska förstärka när någon slår i en dörr eller när man flyttar en stol. Man vill inte ha de där skrapljuden förstärkta. Men hörapparaten har ju en mikrofon och man kan ju ställa in hörapparaten på olika sätt, men en hörapparat kan inte selektera att till exempel bara förstärka talet. Att vänja sig med hörapparat, det kan ta lite tid och man behöver öva, och framförallt man behöver öva och träna i hemmiljö, i den miljön som man många gånger tycker att man kanske inte behöver ha hörapparaten. Och jag tänkte nu läsa en text om att vänja sig med hörapparat, och den kommer ni få se på skrivtolkning. Att vänja sig vid nya hörapparater. Det tar tid att vänja sig vid ljudet i nya hörapparater. Ljuden känns till en början främmande och annorlunda. Det beror på att du under en tid inte fått in alla ljud och att du vant dig vid din nedsatta hörsel. Vanliga ljud kan till en början tyckas ovanliga och onaturliga. Hjärnan behöver tid att ställa om och lära sig hantera de nya ljudintrycken. Det är väldigt olika hur personer som fått hörapparater reagerar på ljudet. För att lära sig höra med hörapparaterna behöver du öva. Detta gör du genom att använda hörapparaterna dagligen.
I samband med att man får sin hörapparat så blir det mycket information. Man får papperna då med sig hem. Men vi har också mycket information på vår hemsida. Och den hemsidan når du genom adressen www.gotland.se/horselvarden. Ett av de dokument som finns på vår hemsida ser ut så här. Det här är bra för alla och därför så tänkte jag läsa upp de tips som finns med där. Påkalla alltid uppmärksamhet. Ha ögonkontakt innan du pratar. Tala tydligt och inte för fort. Göm aldrig ditt ansikte. Använd normal röststyrka. Skrik inte. Låt ljuset falla på ditt ansikte. Minimera störande bakgrundsljud. Och så kommer det sista rådet, och det är väldigt svårt att följa, men väldigt viktigt. Tala en i taget. Förtydliga vad det talas om.